6252 eller 6311 halten av en luftförorening i gram per kubikmeter i ett rum avtar med tiden 10 timmar enligt funktionen. Så vi vet det redan är timmar vi pratar om. Så 20 gram från början och den avtar med 14% varje timme. Sådär. Okej. Så har vi A där. Har vi svarat egentligen? Nej, inte riktigt. Så har jag, när det är 5 timmar så har jag 20 multiplicerar 0,86 upphöjt till 5. Och det är bara att räkna det. Så. Meny där. Jag ska gå tillbaka. Vad blir det? 20 multiplicerar med 0,86 upphöjt till 5 timmar. Så det är bara 9,441 gram då efter 5 timmar. Okej, B. Cirka 9,41 gram. B. Med hur många procent minskar halten per timme så har vi 0,86 där. Så har vi 1,00. Så där är 0,86. Så får vi 0,14 eller 14%. C. Hur länge dröjer det innan halten har minskat till 10%? Prova dig fram eller använd en graf, ritande räknare och avläs grafen. Vi ser. 10%, vad är 10% av 20? Så vi måste ha 0,10 multiplicerat med 20. Det är 20. Det är 2 gram. Det måste vara 2 gram kvar. Så har vi I är lika med 20 multiplicerat 0,86 upphöjt till T. När I är lika med 2. Det är den som vi ska leta efter. Vi ska prova oss fram. Så om jag tar 3 då. 8. 8 timmar. Nej. Det är 5. Fortfarande. 10. Nej. 15. Ja, det börjar likna någonting. 16. Det var för. Ja, 15 egentligen. Där. Som ni ser nu. Hur gör man det med grafen då? Som de säger. Så har vi 20. Multiplicerar med. 1 och 0. 0,86. Upphöjt till. X. Där. X. Draw. Ni ser inte den. Vi tar standard F3. Draw. Där. Ni ser det redan. Okej. Vi ska titta nära den gesol. Vi ska räkna X. Pilen där. Sen vi ska räkna X F2. När det är bara 2. Så ni ser det 15,2666. Ja, cirka 15 sa jag ju i början. Mm.